Det blir sadden torsk här hemma mot Örebro om du får summera de här 61 minuterna och 47 sekunderna. Vad säger du då? Att första 30 tycker jag väl är, som jag sa, lite passivt, oroligt, inte riktigt. Vi åker och funderar lite på vad vi ska göra. Så upplever jag det från min position där jag står. Som jag sa, jag tycker att vi bäddar lite för det själva i och med att vi inte var riktigt var på att göra en jättebra match mot Skellefteå, så vi skapar vår egen oro på något sätt. Sen efter 2-1 målet tycker jag vi lyfter upp oss och spelar lite grann som vi vill och som vi kan och som vi ska, med mera fart. Och vi vänder spelet lite snabbare och vi kommer snabbare ur egen zon, och då får vi ett bättre tryck på Örebro och lyckas göra då 2-2 målet när det är 5 minuter kvar ungefär. Så att vi ligger under med 2-0 och kapp till 2-2. Det är väl en styrka i sig, men vi behöver komma upp på en högre nivå tycker jag. Om man tar med sig det som hände i Skellefteå, kan ni ta med er den tredje perioden som ni gör idag fram i framtiden då? Ja, självklart, och ska vi försöka göra det. Men jag tycker inte riktigt vi behöver sätta oss i den situationen som vi gör, utan vi måste liksom kunna på något sätt, efter en mindre match måste vi kunna studsa upp bättre och göra bättre ifrån oss från start i matchen efter, även fast det var en mindre bra insats. Så att där har vi saker att lära oss och jobba på. Efter Skellefteå-matchen var du ju väldigt, väldigt besviken. Nu ser du ändå mer samlad ut. Är det tredje perioden som räddade lite grann, eller? Ja, där, för då tycker jag ju kanske att vi spelar lite med lite större desperation på något sätt, och måste säga ändå, jag tycker att energin är bra i båset, killarna ligger på varandra och det var också ett steg framåt, så att men vi vill vinna och vi vill spela bättre, och vi måste liksom jobba efter de förutsättningarna och inte hamna i de här perioderna när vi inte spelar tillräckligt bra. Man kan väl även berömma en bra motståndare, bra bortamatch tycker jag Örebro gör här idag. Ja, det sa ju Niklas att de gjorde kanske sin bästa match för säsongen. Men jag funderar inte riktigt de banorna. Jag tittar ju på vad vi gör och vad vi ska göra framför allt. Och det finns mer att ta ut och vi måste få igång fler folk tycker jag också i formationerna. Idag var ju faktiskt de som varit framstående under säsongen, danskarna och Forsell, var ju inte så framträdande idag som de har varit. De har skämt bort er lite grann. Vi behöver ändå fler folk som skapar. Idag fick Händemark, tror jag, göra sitt första mål, och skönt för han. Eller kanske inte första, men men vi behöver fler. Ja, det är ju match här igen om drygt 21 timmar, så är ju Kometa Brno borta på isstadion. Vad kommer hända här nu? Hur kommer du tänka kring laget? För ni har en viktig SHL-match och ni är redan klara för slutspel i Champions Hockey League. Exakt vad som kommer hända vet jag inte riktigt. Vi ska titta över vad vi har för blessyrer på en del som har spelat lite halvskadade sista matcherna här, och en del kommer få återhämta sig från sina skavanker, och vi kommer ta upp en del juniorer. Är det klart vilka juniorer ni kommer ta upp eller? Ja, i stort sett, men jag behöver se om ännu mer när jag kommer in och se vad vi har.